Varmt välkommen till volvosweden.se och in i garaget. Ja, vad ska vi hitta på idag då? Ja, vi har ju först ett jätteproblem här med att handbromsen inte fungerar. Och jag har ju kommit på då att på den vänstra sidan på bakhjulet där, så då kärvar parkeringsvajen helt och hållet. Den är totalt stum, den där handbromsvajen. Så att idag tänkte jag att vi skulle gå igenom lite grann hur vi byter handbromsvajer. Och vilka steg som gäller om man nu ska vara med från början här. Så att jag har med mig lite grejer här som vi ska titta på då. Först och främst då så har vi den här handbromsvajen här. Och då har vi den här hållaren som går in i själva den här mekanismen som gör att man spänner handbromsen. Den ska ju liksom kopplas in här med den här hållaren här. Och den hållaren måste vi ta ifrån den gamla handbromsvajen. Det här är ju en sprillans nya handbromsvajen som ska på. Och sen när vi lossar på bromsskivan och sådär, då ska ju även bromsskölden vara hel så att man får in de här låshakarna här så att man kan låsa själva bromsbackarna här. Så att det är det vi ska göra här då. Och sen har vi då själva bromsbackarna som vi kanske ska kika på. Om vi behöver ha nya bromsbackar eller om det räcker med de vi har. Ja. Så att vi kör väl igång videon. Sådär, till det här, får kolla den här kroken här som handbromsvajen sitter i här, så behöver vi lossa på den här luckan här, den här mittkonsolen. Så att till det behöver vi ha en T25 här. Men jag undrar om inte man kan se någonting bara man får loss den här första lite grann. Jag tror det. Jag tror det i alla fall. Nej, då måste vi få loss hela mittkonsolen. Ja, vi ska få bort hela den här mittkonsolen visst. Det gick inte bara med den här luckan här bak i mittenfacket här. Utan vi måste ta bort hela mittkonsolen och allting. Och då har jag de här plastgrejerna och vänder med här. Så att vi får ut. Dels den här lilla luckan så sitter vi i stereon här. Och sen ska vi ta bort hela den här växelspaksramen här. Och vi kan ju. Vi måste nog ha nyckeln här också för att kunna få in någon. Jag har lyckats få ut nästan här ramen kring växelspaken här. Och det finns ju det finns som små låshakar man liksom trycker på för att komma in i och lossa den här ramen här. Sådär va. Usch vad grisigt det var här då.
Ja, när vi har fått bort den här ramen här då, ja, då kan vi ju faktiskt ta och skruva ur de här torx-skruvarna som finns här, som håller liksom mittkonsolen på den här sidan. Och sen har vi en till där. Så, då är den liksom loss härifrån i alla fall. Men nu ska vi gå ner här och försöka avrida på den här skruven som håller i den här panelen här nere. Ska se om jag kan få någon bra bild på det, men det är lite trångt där. Vi ska se om vi kan nå den här skruven här. Eller skruv, det är någon plastmojäng där som håller liksom... Sådär, så att man sitter och skruvar den så den blir liksom lodrätt sådär. Och sen kan man ta bort hela. Den där. Så. Då ska vi göra samma sak på andra sidan också. Mittkonsolen, när man ska ta bort den då. Här bak, i baksätet här, så måste man försöka och lyfta upp den här lite grann så att man får ur den här kontakten där nere, ser ni. Den är ju gömd liksom under här. Och den här ska vi ju koppla ur den här kontakten. Så då får man ur hela mittkonsolen här, för den här är kopplad till 12 volts laddan här bak. Så att säga. Så att, och den brukar klipsas fast alldeles här under så att man når den med fingrarna. Så att den ska vi koppla ur nu, den där kontakten där. Bara trycka in den där lilla... Så va. Och efter jag kopplar ur den där kontakten då är ju hela... mittkonsolen lös här så att säga. Så ska vi kunna få ut den här rackan. Så att det är det vi ska göra nu. Ja, då har vi fått ur mittkonsolen här då. Och jag ska väl ta och bara plocka undan de här grejerna. Sen ska vi ta och kika lite grann på den här handbromsen här inne. För att se hur det ser ut. Ja, jag ska se hur handbromsen sitter kopplad här. När vi har fått bort själva mittkonsolen här. Och då är det ju de här hakarna som jag har försökt att visa här. Så att ni ser att den ena här, den som går till vänstra hjulet där bak. Den är ganska orörlig den kabeln, så att det är den som måste bytas här, gissar jag på. Men nu ser vi ju liksom här vart handbromsvajen är kopplad här. Den som går från bakhjulet. Den går ju ända upp hit till den här krokarna här. Så att vi ska ta och beställa en ny vajer och sen ska vi ta och byta den där. Sådär, då ska vi ta bort baksätena här ifrån sin plats här. Och då fäller vi bara upp de här. Och sen ser ni här, har ni två röda hakar här. Jag vet inte om ni ser det på bild här, men då tar ni bara en mejsel här. Och bara knäpper loss dem ifrån sin plats där. Och sen är det bara att ta bort baksätet. Och sen gör vi då samma sak på den andra sidan. Där ska vi göra samma sak på den här sidan då. Fäller upp sätet. Så.
Och sen då så har vi då de här två röda hakarna här. Som vi då bara använder mejsel till och bara knäpper loss här. Så, då får vi ut hela sätet här. Ja, då ska vi fortsätta med att försöka vika upp det här tyget lite grann här för att komma åt vajrarna så att säga. Och då kan vi börja med att knäppa loss den här lilla plastgrejen här. Och den är bara att skjuta upp så där. Så får vi bort den, och det ska jag göra även på den andra sidan här. Så, gör vi det även på den här sidan. Så där. Här, då ska vi ta bort den här panelen här som går hela vägen här. Vi ska försöka bryta upp den här. Lite försiktigt. Så att det inte går sönder någonting här. De brukar bli ganska ömtåliga efter på de här torra och jobbiga. Så att, ska vi se. Sådär va? Och då gick det ju sönder. Två stycken clips här. Men det har ju två stycken nya att sätta dit. Så att, men de här är ju lite ömtåliga de här. Så att det här får man bända försiktigt. Och sen gör vi det samma sak på andra sidan. Sådär, då ska vi också ta bort den här plastpanelen här då. Och bända lite försiktigt. Så. Och de där vart ju hela. Nej, utom den. Där ser ni, här är ju en sån här som är trasig redan i hela alltihopa där. Inget roligt när det är trasigt, men det är ju sånt här som är när bilen är gammal. De torkar liksom sönder de här plastgrejerna. Så att då har vi tagit bort det. Då har vi liksom flyttat på det här tyget här inne då. Så att då kom vi liksom åt själva handbromsvajen. Jag undrar om ni ser den där nere här, ja. Då ser ni säkert handbromsvajen. Där har vi den. Så att nu kommer vi åt den lite mer här. Men man får ju riva rätt så mycket för att komma åt vajen här bak, så att säga. Man kan ju ta hjälp av lite såna här träplankor som jag har gjort här också, för att det här tyget är rätt så hårt. Det blir riktigt hårt det här tyget, och så man lär ta hjälp av någonting. Men nu ska vi koppla ur handbromsvajen ifrån den här kroken här inne i mittkonsolen. Den ska vi liksom koppla ur nu då, och sen ska vi trä igenom handbromsvajen igenom tyget här, och sen ska vi igenom bilen på undersidan så att säga. Ja, vi ska ju börja med att vi ska ta loss den här gamla bromsvajen här då, och den ska ju bort på den vänstra sidan här då, så att jag tror att vi väljer och koppla loss den vänstra bromslangen ifrån den här klykan så att säga här. Och sen ska vi ta och snurra runt en liten ståltråd på den här innan vi drar igenom den till baksätet här. Så att vi ska sätta en ståltråd på den där först då. Så ska vi se om vi kanske får lättare sen att få in den nya vajen här.
när vi har en ståltråd där som vi kan använda för att visa vägen så att säga. Så, då ser ni, då har jag kopplat på en liten sån här ståltråd här på den här ugglan här till handbromsvajen här. Och sen ska vi dra igenom den här kabeln till baksätet här. Vi ska se här. Då ser ni att då har vi ju fått igenom bromsvajen där. Och då kan vi ju faktiskt ta bort den här ståltråden runt den här handbromsvajen nu här. För att den här ska ju bara på sen på den nya handbromsvajen. Och så. Jag hoppas att vi får lite hjälp av den här ståltråden sen när vi ska ta tillbaks den nya vajen genom tunneln här så att säga in i mittkonsolen till den här kroken. Vi får hoppas på det. Annars kan det bli ett elände här att få igenom kabeln för hand här, för det är jättetrångt här. Ja, men nu har vi i alla fall tagit bort den där, så nu kan vi ju faktiskt gå under bilen och börja lossa på den gamla handbromsvajen där. Ja, så här ska det ju inte se ut. Nej, jag har ju redan tagit bort bromsbackarna. Det här är ju själva hjulnavet här, som sagt. Men vi ska gå och kika på bromsbackarna en sväng. Så kan vi se vad det är för grejer som sitter. Som håller handbromsen så att säga. Så att vi ska gå upp till bilen där uppe ska vi se. Ja, ni undrar kanske varför jag har lagt en stor tung bromsskiva här på. Ja, men jag tänkte att vi skulle titta lite grann på hur det är monterat så att säga. I vanliga fall då så sitter ju bromsbackarna under bromsskivan på det här viset. Och sen har man då bromsokshållaren här och bromsoket. Nu har vi tagit bort bromsskivan som sagt, så den sitter ju på sidan om här. Och då ser vi, då har vi själva bromsbackarna här som vi kan titta på lite närmare här. Så, för då har vi ju den här fjädern här som håller i bromsbackarna så här. Och sen har vi då den här spännarkroken här. Den har vi ju som sagt, det är den som kommer här som håller bromsvajen. Bromsvajen kommer ju här. Och sen när man drar i bromsvajen så då spänns ju backarna ut på det här viset. Och liksom trycker upp så att det blir låst på själva bromsskivan här inuti. Så att det här har vi ju bromsbackarna på det här viset då. Och fjädrarna också som håller i här. Och sen har du ju då även de här fjädrarna som ska sitta precis under. Den här ska ju sitta under bromsskölden här. Och de här spännarna här, de här fjädrarna som spänner bromsbackarna, de ska ju kopplas i inuti själva bromsskölden här. Men jag tänkte ni skulle få se bara en kortis nu, för sen ska vi montera allt det här sen. Och då kommer ni ju se precis hur allting är ihop monterat, så att ni vet hur man gör. Så, då har jag fått upp bilen här på pallbockar här då. Så att vi ska gå under bilen nu och skruva av den gamla handbromsvajen. Och ni ser, jag har ju ställt upp bilen där på pallbockar där. Så att ni får väl följa med in under bilen här snart. Så där, här ser ni, här går ju den här bromsvajen här. Så att vi ska försöka att ta ut den här bromsvajen
ifrån bromsskivan här. För jag har redan påbörjat och lossat på handbromsvajen här vid bromsskivan. Så att den är ju redan liksom lossad på här. Så att där har vi den. Och nu ska vi bara följa handbromsvajen här. Så att den går ju ända bort här, ser ni. Här har ni ju. Här går ju då bromsvajen här. Ja, vad skönt. Då har vi i alla fall fått bort handbromsvajen ifrån bromsskivan här i alla fall. Och den sitter ju då. Vajen sitter ju också med ett klips här på det här momentstaget här. Det kallas också för bakre länkarm det här. Men momentstag är väl det vanligaste man kallar den här själva balken här, om man ska säga. Men då ser ni att handbromsvajen är ju liksom fast med ett klips här. Så att den här ska vi bara bända loss det här klipset. Så vi ska hämta en skruvmejsel där, ska vi se om vi kan få loss den här vajen ifrån det där momentstaget. Så, vi ska se om jag kommer ner här och kan lossa den här klipset här. Sådär va. Nu kan vi låta den där sitta kvar i sina spår där. Så vi vet vart den ska kopplas i den nya sen. Sådär, då har vi ju faktiskt vajen lös här så gott som. Men den sitter med en bult alldeles här uppe i den här balken här. Ser ni? Så att den ska vi lossa på också. Den sitter väl med en, vad kan det vara, en 10 kanske. Så att vi ska hämta en 10 mm nyckel. Kanske behöver spraya på lite grann där också. Den har nog säkert inte varit loss på länge den där. Så att nu ska vi se vad det kan vara för någonting. Där har vi den, ja. Så ser det ut. Så det är väl en 10, va, tycker det ser ut som. Här vi hämtar en 10:ans nyckel och sen sprayar vi på lite med 556 där. Så att vi inte tar sönder gängorna där. Det vore inte roligt. Så, jag tar lite VD40 på den där, tror jag. Inte för jag tror att det är jättenödvändigt, men. För säkerhets skull, om man tycker att man inte har råd att ha sönder gängorna på en sån här gammal bil. Som sagt, men vi låter det där verka i någon minut i alla fall innan vi lossar på den där. Jag tror det är en 10:ans nyckel där som sitter. Så att, eller en 10:ans bult menar jag förstås. Han var det inte 10:an. Är det 12:an då kanske? Det är
så trångt här under så att... Det är turen där lossnar ju jättefint den där. Så att det var ju inga problem det där. Men man är inte så van att ligga så här på upp och ner under en bil. Det är därför man låter så konstig när man pratar också. Det var i alla fall en 12 mm var det där. Så va, då har vi fått bort den så här långt, så att då ska vi nästan kunna slänga oss ännu mer under bilen här, lite längre bort där borta får vi se. Så, då har vi kommit en bit in här på bilen, då ser vi en till sån här hake. Som håller i bromsvajen här. Så att den är ju bara att knäppa loss. Så där. Och då har vi ingången alldeles här där jag pekar. Det är där vi ska försöka få ut bromsvajen ifrån baksätet där uppe i bilen. Så att jag ska flytta mig lite närmare där. Placera om mig lite grann. Vi fick ut hela bromsvajen därifrån. Så att jag hoppas att ni såg i alla fall. Ja, den här, den måste vi liksom sätta på den nya vajen. Därför måste vi ta bort den här. Men själva den där som håller den sitter ju ungefär här. Och den här har ju kärva fast så in i Nordens den här. Så den går inte att rubba alls den här. Så att vi får lov att klippa av den här tror jag nästan. Försök i alla fall. Ska se om vi lyckas med det. Eller om vi ska ta kanske vinkelharre på en gång och klippa av den där. Jag tror nästan vi får lov att göra det. Vi får nog ta vinkelharren sväng här och jag tror den här knappast kan vi klippa av hela den här. Va? Nej, jag tror inte det. Nej. Så att vi får nog ta vinkelharren där och kapa den här för att se om vi kan få upp den här biten lite mer. Där, vi ska se om vi kan kapa den där ungefär va. Sådär ja. Ska se. Nu har jag kapat av den lite grann här så att ni ser vilken del vi behöver ha. Jag ska se om vi kan zooma in här lite grann här. Det är den här själva hållaren som ska sitta i... Det är den här själva hållaren
Den som ska sitta i bromsskivan sen, eller bakom bromsskivan. Det är den vi måste ha till våra nya vajer. Så att den här måste vi få loss. Så att ni ser ju här att jag har ju redan börjat på och få ut den lite grann, den här hållaren här. Vi ska se om vi kan få ut den helt och hållet här. Vi sätter fast den så där. Och sen försöker vi få ut hela vajen här. Oj. Så. Där har vi själva hållaren. Så där. Det är den som ska hålla i själva den här. Den här som spänner ut. För den ska ju vara, så där ska den vara, så att säga. Och sen när man drar i handbromsen så ska den här spänna backarna i skivan, så att säga. Så att den här måste vi ha och montera på våra nya vajer, för den har inte det. Så att jag ska bara göra rent den här lite grann, så ska vi montera på den här på den nya vajen. Så, då har vi en ny bromsvajer här då. Och ni kanske ser vilket artikelnummer det är. För ni som ska ha en sån här till en Volvo V70 från 2004. Det finns ju ett gäng kablar och välja mellan. Det gör det ju. Så att det gäller ju att man kollar så att man får rätt. Så att vi ska öppna den här och sen ska vi ta och montera på den här hållaren igen då, på den här nya vajen. Ser ni på den där, den ska vi liksom få i här på plats här. Så ska den vara. Och sen ska vi försöka att banka in den här lite grann så att vi får den i spår här. Så att det är det vi ska fixa till nu då. Sådär va? Då sitter det här låsbläcket på plats här nu då. Så. Kommer nu. Och nu ska vi sätta på den här nya vajen på plats nu då. Så att ni får väl följa med hela vägen här. Så att vi ska slänga oss under bilen igen här då. Och börja montera den här vajen. Då ska vi se. Då har vi ju fått igenom kabeln här. Ser ni. I baksätet här. Och det som är viktigt då. Det är att man får på den här gummipluppen där, ser ni. Så att det inte läcker in med vatten. När man, ja. När man då åker när det regnar, då det skvätter så mycket. Då kan det komma in vatten var som helst. Men den där måste ju vara helt tät, den där gummigrejen där som skyddar det hålet. Och sen har vi då
snurra runt ett par varv på den här tråden där. Så att vi ska få lite hjälp att ta oss igenom till mittkonsolen här då. Så där, nu kommer den ju här. Den nya vajern här då. Och då har jag tagit bort den här tråden här som gjorde att vi fick lite hjälp på vägen. Den var ju riktigt bra faktiskt att ha. Annars kan det bli jobbigt att få igenom handbromsvajern igenom det lilla hålet här emellan som går från baksätet in hit. Så att nu ska vi bara koppla på den här på vajern på det där viset. Och sen tar vi den där. Så! Då har vi ju kopplat färdigt vajern här. Så att nu ska vi gå under bilen igen och dra vajern så att den går igenom de här, dels den här hållan där vi hade den där 12 mm bulten. Och sen ska vi då knäppa fast den med det här klipset som finns på momentstaget. Så att vi rör oss under bilen igen då. Där, nu tycker jag att vi, innan vi går under bilen så tryck gärna en tumme upp på videon. Så blir vi jätteglada. Så, då skruvar vi fast den här då. Så. Där, innan vi fortsätter med någonting annat nu då. Med bromsarna här, vid hjulet här. Så då tror jag att vi kopplar ur. Jag tror att vi kopplar ur den här igen. Så att vi får lite... Så. Jag ska snart berätta varför. Ja, den här handbromsen då. Den ska vi då få in här i hjulnavet här. Så att den ska ju in här bakom den här klacken här. Liksom så att. Och den här måste ju vara helt tät den här för att den ska. Ja, för att den inte ska läcka in. Så att vi ska se om vi kan få den och det är liksom som en o-ring här som man trycker in i själva så att den blir så att den klickar till lite grann här inne. Så vi ska se om vi lyckas med det. Nej, jag tror vi sprayar på lite silikonspray på själva den här ringen här. Så att den glider in lite bättre. Sådär va. Så ska vi se här om vi lyckas få in den där. Hoppas att ni ser den här klacken här nu. Jag ska försöka vinkla kameran här så att vi ser den där. För den är ganska viktig när man byter handbromsvajer. Att man får in hela så att det inte läcker in någon fukt däremellan. Så att nu har jag fått in den där. Jag hoppas jag får en bra bild. Jag ser inte riktigt på kameran här. Men... Jag försökte komma upp med en sån här liten järnbit och sen försöka att banka in den där klacken lite grann. Så att då får man in hela den här med den o-ringen och allting där inne. Och sen har vi då även knäppt upp handbromsvajen med klipset här på det här nya momentstaget här. Och vill ni se en guide på hur man byter sånt här momentstag
Så då kastar jag upp den här uppe i hörnet här och här nere i beskrivningen. Så att, men nu har vi ju fått in hela handbromsen där inne, så nu kan vi börja jobba framifrån. Så att det här är ju klart det här. Ja, ni kanske undrar varför vi tog bort de där klykorna i mittenfacket där inne igen. Den som håller vajen där. Jo, för att den här, den var vriden upp och ner så där. Jag vill gärna att den här ska vara vriden. Vill gärna. Den ska vara vriden. Så att den är rakt upp på det här viset. Hoppas ni ser. Vi ska först och främst nu då, så ska vi borsta rent lite grann här. Så att vi ska ta och sätta på en sån här stålborste på den här borrmaskinen. Och sen kör vi rent lite grann här. Så att det behöver ni inte vara med på. Men sen ska vi montera själva handbromsbackarna, bromsskivan och sen bromsoket. Ja, lite sånt då. Så att... Ja, det ska vi köra på nu. Nu ska vi få på den här bromsskivan också. Och då tar den emot kanske ett hörn här. Så att då får man faktiskt ta och offra sig och trycka in den på det där viset. Ska den sitta bromsskivan. Och den sitter då med fyra bultar här, så att vi ska skicka på de här fyra bultarna och skruva fast den här. Här har vi på att montera fast den här bromsskölden här då. Och du har ju hål här i själva navet här där du kommer åt emellan här för att skruva fast bultarna. Montera på den här. Så. Så, får ursäkta vinkel lite grann om den är lite för mycket vinkel, men det är varför det är så tajt här inne i garaget. Hoppas ni ser någonting utav det här. Nu har jag smört in den här lite grann med kopparpasta här på den här mekanismen här uppe, så att det inte ska rosta någonting. Så att det behövs inte alls så mycket kopparpasta, bara lite grann här. Och sen ska då den kroken in här i... den in där inne på så vis. Så, ser ni? Då sitter den fast där. Bromsbacken ska liksom glida mot här. Så har jag lagt på lite grann kopparpasta. Den brukar ligga på hörnen här annars, men det här Biltemas, den monteras lite. Jag ser att den ligger på lite på hela kanten här. Man har fått lite kopparpasta både under och över här. Så att det kan man göra om man vill. Så att det brukar ju, ja, det är klart, bli rostigt här. Det är ju det som liksom blir att den, det skvätter ju vatten överallt här. Och snö och salt och... Ja, vart var vi nu då? Jo, vi har fått på den här rackaren. Den här som klämmer åt bromsbackarna och spänner dem mot skivan. Och den här ska ju liksom gå i de här spåren här. Så det här är lite ett klurigt moment här. Men det finns ju olika sätt att göra det här på. Som ett sätt så har jag ju sett att man kan börja med att fästa den här översta bromsbacken först. Med den här lilla fjädern här. Och... den kan vi försöka och få in här. Ska se här.
här är ju som sagt lite klurigt det här med de här fjädrarna här. Det kan man ju inte sticka under stolen med. Det här, ibland måste man ha lite tålamod med den här. Sådär va, då sitter ju den. Ska vi se här, då ska vi ta den andra. Och då har vi den här stora fjädern här. Den här stora fjädern, den ska ju gå liksom innanför den här klacken här. Så där ser ni. Så ska den vara. Och sen ska den här gå upp så här. Ska se om jag kan. Jag ser om jag kan få tag i den här fjädern. Nu ser ni ju ingenting här. Men det är väldigt trångt om plats här. Har ni sett. Nu lossar den där. Försöker igen. Och det finns också ett annat sätt om ni har problem. Jag gjorde ju en sån här video för ett par år sedan på min Volvo 740 jag hade. Och där gjorde jag ett riktigt bra trick. Så att jag kan kasta upp den upp i hörnet. Den videon här så kan ni se där. För där fick jag faktiskt på de här ganska smidigt. På den Volvo 740. Och det är ju exakt samma. Jag kommer inte riktigt ihåg hur jag gjorde då. Men det är exakt samma mekanism här och allting. Så att ni kan ju kika på den om ni har väldiga problem här. Vilket jag ser ut också att få här. Men det här är ju som sagt lite klurigt det här. Så här har man ju bra om man har lite tålamod här för att lyckas med det här. Nu tror jag kom på ett bra sätt här. Jag sätter på fjädern direkt här. Och sen den här rackan försöker jag och sätta dit bakvägen här. Och försöker att trycka upp den sådär va. Så va. Den där klacken där nu. Ja, det verkar som det är då. Ja, så. Det var rätt så smart sätt det där. Sådär. Ursäkta att ni inte såg när jag satte på den här fjädern här under. Jag såg ingenting jag heller. Det var ren flax bara att jag fick in den där. De där fjädrarna, de är ju alltså inte lätta. Alltså, men nu sitter båda backarna här på plats här. Och då har vi bara två saker kvar här. Och då är det då den här klykan här som ska sitta här uppe istället för den här på andra sidan så att säga. Så att den tar vi och sätter dit. Om jag lyckas med det här nu då, kanske jag skulle ha gjort. Ja, hej så ja, precis. Jag får lov att ta bort den här. Det här är ju dummast. Den här var det precis på 740 också det här. De här fjädrarna så. Nu ska vi se här. Så. Och så där. Och så. Och sen ska vi ha på den här fjädern igen här då. Det här är inte lätt alltså. Nej, det här är inte lätt. Där har vi i alla fall lutat fjädern igen här.
Den där klykan sitter där nu på plats här. Jag törs inte släppa det heller här. Då flyger väl allting av här. Där va. Sådär va? Då så. Så. Bromsbackarna på plats äntligen, men det där får man ju trixa och klura lite med. Och det där kan man ju bli riktigt sur på om man inte får på. Det där, det kan ta på humöret det där. Ska se här då. Då har vi allting på plats här va? Ja. Och det ska ju vara lite så här rörligt det här så att säga. Det är ju det här. Då har vi bara sista grejen kvar här. På de här bromsbackarna här. Och det är ju den här lilla fjädern som ska vara på den här sidan här. Där. Och sen kan vi ta tången. Så. Och ner så. Sådär va. Nu har vi allting på plats där nu. Jag ska försöka smörja in lite kopparpasta här i kanterna på de här klykorna här bara. Men det kommer jag åt med en liten tops bara så att det finns lite grann som skyddar mot rost, det är väl ända. Då ska vi sätta på skivan nu då. Men först och främst så smörjer vi på lite på det här hjulnavet, lite kopparpasta här. Och sen bara smeta ut det här lite grann överallt så här. Där det... Sådär va. Då ska vi sätta på bromsskivan. Det ska ju inte vara något problem nu när vi har lossat på själva spänningen till handbromsen. Den är ju loss där inne i bilen. Så att här ska väl inte vara något större problem det här nu. Och den här lilla låsmutten då, ja det vet ni om. Den kör man ju på lite kopparpasta på också. Den har ju liksom förmågan att kunna sitta fast den där. Men ja, då har vi bytt handbromsvajer på den här Volvo V70 här. I alla fall på vänstra sidan. Så att nu när vi har fått på skivan här, då ska vi ha på oket. Men den ska jag ju smörja upp och rengöra lite grann. Och sen ska vi på med hjulet här. Och sen hade jag tänkt att jag skulle byta vajer även på andra sidan bak här. Så att, och efter det ska man ju justera handbromsen. Men det tänker jag inte visa i den här videon, för nu har det dragit iväg alldeles för mycket på tiden tyvärr. Men jag tänkte jag slänger ner hur man justerar handbromsen i något vloggavsnitt här i framtiden. Så att då kastar jag upp det även här uppe i hörnet här, ser ni nu. Så är det en länk där direkt till hur man justerar handbromsen. Så, men jag tycker att vi avslutar videon här. Jag hoppas att ni har fått lite tips här och att ni har användning för det ni har sett. Så att tryck gärna en tumme upp om ni känner att den gav er någonting. Och glöm inte prenumerera på kanalen.
så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej.